Okej, då kör vi igång. Japp. En arg blatte kallar du dig. Japp, jag vet precis. inte ifall det är jag som är dålig på att följa dina videos, men vad heter du egentligen? Eller är det hemligt kanske? Mitt riktiga namn för att inte lämna ut just Okej. för att dissidenter är inte så jättepopulära i Sverige. Nej. Och jag gillar att bli lämnad i fred. Mhm. Jag Jag tänkte att med ditt ansikte överallt och hej och hå så blir du lämnad i fred egentligen, eller? Det har hänt att folk går fram om man är ute så. Det roliga är att hälften av de som går fram är ju invandrare. Och meninvandrare då ofta. Och det märks att det finns en bred folklig uppskattning för mina videor. Men jag behöver inte riktigt komplimanger. Så om folk lämnar mig i fred är jag liksom väldigt okej med det också. Okej. Jag vet själv hur det där är. När jag började jag gick med i SD 2006 och sen eskalerade därifrån. Och i början så var det ju mest aggressivitet och sådär. Och sen så med tiden så blev det ju tvärtom. Så nu är det 99% folk som är glada på en i takt med att allting går åt helvete i landet. Så det är på gott och ont. Men mestadels gott för faktiskt det. Det är intressant där. SD har verkligen genomgått en normaliseringsprocess där. Jag har sett den nämnas på flera håll. Ja, exakt. Men du började med det här för några år sedan. Var det någon uppvaknande där du alltid tyckt så här? Eller vad hände liksom? Man kan väl säga att jag alltid haft samma filosofier, mer eller mindre. Men jag tänkte att jag blev helt enkelt väldigt trött på att inte vara representerad som invandrare i en mångkulturell demokrati. För alltid när jag sätter på SVT eller kollar på svensk media så är det liksom PK-vänsterblattar jag ser. Jag såg inte några som helst invandrare som uttryckte åsikter som jag har, som jag vet att andra invandrare har. Så det var egentligen en slags antirasistisk handling faktiskt. Jag ville nyansera bilden av invandrare och förväntningarna på invandrare så att man kan få en mer öppen samhällsdebatt då. Och det var ju många som hade liksom försökt yttra högeråsikter som invandrare innan mig. Vi hade Nyamko Sabuni och Mauricio Rojas var ju väldigt tidigt ute och så vidare. Men det funkade ju inte. Alltså, de blev ju kallade husblattar och mobbade ut i Sverige och i princip jagade ut i den svenska debatten. Så jag förstår ju från första början att det här med god ton är bara någon slags maktverktyg som vänstern använder för att definiera vad som är gott och ont. Och då helt enkelt blir det att ingen får uttrycka sig i slutändan ifall man inte stämmer överens i deras världsbild. Det här med god ton, det tycker jag är rätt lustigt. Jag har skrivit om det några gånger också i vissa inlägg jag gjort. För det är precis som du säger, det är ett maktverktyg. Det var samma sak de säger om Trump till exempel. Eller Salvini i viss mån. Nej men så kan man inte uttrycka. Du är politiker nu Kent, eller du är president nu Trump. Så får inte en president eller en politiker eller en riksdagsledamot uttrycka sig för att nej men det är bara så det är. Och det gör de för att kontrollera, det är ett sätt att kontrollera. För att de vill lägga förväntningar på en. Så här ska du agera. Och agera utanför det, då liksom söker de trycka ut den eller putta bort den. Och det är verkligen ett maktverktyg. Och det enda sättet jag tror man kan få riktig förändring, det är att göra som Trump gör, eller som jag tycker jag gjorde då, det är att inte gå efter hur de förväntar sig att man ska bete sig. Eller, vi har till och med hört dumheter som att när jag lägger lagförslag i riksdagen, men det bryter mot lagen att lägga det lagförslaget. Jag har hört det flera gånger. Det går mot lagen, ja exakt. Varenda lagförslag som läggs i riksdagen går mot lagen kan man säga. Liksom. Men det hör man ändå. Ja, precis. Och det är också intressant hur det med godhet ändras hela tiden. För nu har mycket av det som jag och SD och alla andra har sagt hela den här tiden, högern i princip har sagt hela den här tiden, har ju gått och blivit mainstream. Nu ser jag att Expressen publicerar samma sorts rubriker som avpixlat. Och jag bara tänker liksom, ni har ju snott hela alternativmodellen nu och försöker liksom låtsas att historien inte existerar. Kappvändningen har varit total och ändå så ska de som sa sanningen tidigare fortfarande straffas och tryckas ut ur värmen. Och det visar att åsiktskorridoren är väldigt vid liv fortfarande och den har bara ändrat form. Ja, det finns ju många tidningar, jag tänker framförallt på Expressen till viss del. De har ju deras krönikor eller kolumner, så det som Expressen har sagt hela tiden eller varnat för hela tiden, och de var den värsta. Det är de som publicerade den här SDs valsedel i rännstenen, om det nu var 2010, det var bara 9 år sedan. Och det var ju hon Matteus som nu helt har bytt fot då. Men det här med hur godhet förändras, det kan vi bara se, jag vet inte för du uppmärksammar det som hände på bokmässan här i helgen. Nej, jag har inte fått.
Det var ju Pierre Schori, han är ju före detta riksdagsledamot och FN-ambassadör och hela biten. Han skulle bli intervjuad av reporter från Nya Tider häromdagen, i lördags. Och du vet, då gick han därifrån, han tyckte att han ville inte prata, han sprang därifrån, han till och med greppade aggressivt då, den här journalisten. Och i media då såklart, dagen efter, så är det, men det är trakasserier och varför släpptes de in och det här måste vi sätta stopp för, varför gjorde inte ordningsvakten någonting? De ringde ju polisen som avlägsnade honom från platsen. Och i media då, vad hemskt det här är med högermedia. När det tillvägagångssättet, det är ju kopierat från Expressen. Precis. De gjorde det här också när megafonerna drog igång med Bashir Abani och han hälsade på folk hemma, så var det plötsligt någon slags terrorist, trots att Expressen hade gjort det mot vanliga medborgare i flera år. Och det är hela tiden den här... Jag känner igen den här taktiken från när man gick på lekis och var en mobbare eller såg mobbare. Liksom. Det var att man gör något dåligt och sen skyller man det på andra. Så hamnar båda i trubbel och så går alla... Liksom, det blir liksom det blir bara kaos, inget ansvar och total utlösning för en själv och ingen annan. Och det är fascinerande hur de kan leva med sig själv. Jag menar, de hävdar ju att den här journalistiken, när man går upp på frågor, när man springer efter dem efter på deras jobb eller vad det nu kan vara, att det är liksom, vi står upp för demokratin. Det är det de alltid säger. Men när högern ganska makthavare som Pierre Schori, som Jan Guillou eller Pontus Mattsson och sånt, då är det närmast terrorism, tycker de. Medan de allt mer har kommit att ganska, inte makthavare, det gör de såklart ibland, men att komma ganska de enskilda privatpersonerna. Jim Olsson, de var inne i hans hem, eller Orenius som var inne i Julia Caesars trädgård och bankade på fönster och dörrar. Så att och det var en kvinna som Expressen tidigare hade liksom pratat om att hon var hjärtsjuk och att minsta så här ansträngning skulle kunna döda henne. Så medvetet gick de in och riskerade hennes hälsa där. Jag kommer ihåg det drivet, det var jättesjukt. Jag gjorde en video om det. De försökte beskylla mig för en skolmassaker 3 gånger i rad. Trollhättan skrev Expressen om då, om och om igen, och försökte antyda att en video som hade hamnat under en gilla-radar där skulle varit liksom den sortens skamlösa guilt by association. Om de verkligen trodde på det så betyder det att de försöker uppmana till skolmassakrar just nu. För de säger ju samma saker som... jag har använt dem som källor många gånger. Så de säger samma saker nu liksom. Om de verkligen trodde på det så skulle de inte göra det. Men så är det såklart inte. De slänger ut det där fula och sen så tar de aldrig något ansvar för det. Och de kommer undan med det så länge de har störst andelar av marknaden så att säga. Både inflytelse och ekonomiskt. Men ju mer det utmanas att ta sig ifrån dem, desto mer faller det här korthuset. Så jag tror inte man någonsin kommer få dem att erkänna eller ta något ansvar. Det handlar inte enkelt om att konkurrera ut dem genom att vara bättre. Exakt, det är precis det jag tror också. Och alternativ media eller alternativa kanaler som din, som vår, som många andra har ju väckt explosionsartat, och vi professionaliseras också allt mer. Och det är klart, det gillar ju inte de överhuvudtaget. Det gör en enorm skillnad. De är rädda på riktigt. Ja. Men din YouTube-kanal är ju väldigt stor. Jag vet inte om den är störst bland alternativmedier. Skulle jag tro. Du har väl över 200 000 följare om jag inte så fel. Jag har över 200 000 följare på YouTube. På Facebook är det runt 20. Det brukar vara 40 000, men man har ju fått några sidor raderade över åren. Så nu är det 20 000 som är kvar. Twitter stängde jag ner självmant. Jag tror det var runt 40-50 000 kanske följare. Men det märktes ju inte. Så att det gjorde inte så mycket skillnad. Vi har skrivit en hel del om det på Samhällsnytt, om de här sociala medierna och skuggbanning. Jag såg att du skrev om det, det var därför du tog ner ditt Twitter-konto. Precis. För... fortsätt gärna. Nej, kör. Nej, men det var att det märks ju verkligen. Jag märker att i Sverige måste man hela tiden bevisa sig själv med de här sakerna. Men det säger sig självt att om man har 40 000 följare så borde det åtminstone bli någon slags reaktion. Att då som regel få kanske 5 kommentarer på varje status man gör och 12 gilla-markeringar. Det gör en misstänksam av en anledning. Och de har ju dessutom gått ut och liksom erkänt mer eller mindre, åkt fast med det flera gånger att de håller på liksom och skuggbanna folk. Och det är ju helt enkelt att de inte vill ta de negativa konsekvenserna av upproret som alltid blir efteråt. Det var som när jag blev av med min YouTube-kanal och SwebTV åkte ner nu för några månader sedan. Det verkar som att enda anledningen till att vi fick våra kanaler tillbaka är för att folk protesterade.
Och det visar att de här företagen är jätterädda för konsumenterna. Det är liksom konsumenterna som styr marknaden här. Men det blir också ett problem när media lägger sig i. För Expressen har ju kört en hatkampanj mot YouTube i över ett år nu, helt klart. Och det finns ingen gräns på vilka fula vinklingar de hittar på. Liksom. Allt ifrån att YouTube-algoritmerna som utgörs av, liksom, avgörs efter popularitet skulle på något sätt radikalisera människor genom att rekommendera Jimmy Åkesson oftare än Annie Lööf. Det är för att Annie Lööf är tråkig och ingen gillar henne. Det är för att Jimmy är en populärare politiker, helt enkelt. Det ser Expressen som ett problem då. Och så har de magen att prata om valmanipulering när det är just den sortens fake-nyheter som försöker liksom vända opinionen emot företagen på ett väldigt oärligt sätt. Ja. Och din YouTube-kanal åkte ner, Swebb-TVs, vi har haft AFS strax genom valet, vi hade politikfakta bara här om veckan, och en vecka senare ungefär så fick de tillbaks sin Facebook-sida med 94 000 följare. Det händer ju överallt, det har kommit upp, det har du säkert sett på amerikansk presidentnivå. Såg du Trumps tal i FN bara häromdagen? Det har jag missat. Nej. Det är ju rätt fascinerande att han i FNs på högsta nivå i generalförsamlingen tar upp sociala mediejättarnas makt och säger att hans administration nu kommer göra någonting åt det. Det har kommit upp på den nivån, och han är den enda som jag hört av alla politiska ledare som tar upp det här, och så ofta också. Han har kallat in till mötet i Vita huset om det här. Och det var en diskussion. Det är väldigt imponerande. Ja, det var en diskussion som läckte ut med Zuckerberg som man hade internt på Facebook, där de frågade då, de var oroliga för att Facebook skulle kanske tvingas att splitta företaget så som de har gjort innan med monopolliknande ställning i USA. Och det är rätt intressant. Tror du att, jag vet inte, om du inte följt debatten kanske det är svårt att uttala sig, men jag har en känsla av att förändringen kommer komma från USA återigen med tanke på deras juridiska system, att nu är det 50 delstater som till exempel stämmer Google i USA. Precis. Jag tycker det är otroligt att han gör det. Det visar att han verkligen förstår folket, liksom. Folkets behov och marknadens behov. Och att han inte styrs av det etablerade på det sättet. Det är ju liksom högens räddning ligger i internet och de alternativa medierna. För vänstern äger det traditionella i princip. Och det är liksom... Han förstår det här. Och det gör är ju att säkra sin egen framtid. Men högern i Sverige är ju mesiga, helt enkelt. Högern är väldigt inne på att behaga vänstern. Och de tror att sättet man vinner är genom att anpassa sig lite och göra kompromisser hela tiden. Men så funkar det inte. Man måste ge folk en alternativ kultur och ta in helt och hållet. Ja, det finns ju ingen höger i Sverige. Jag menar, alla är olika former av sossar i Sverige, skulle jag säga. Ja, sossar och liberaler. Vi har liksom en vänsterliberal hegemoni. Och, ja. Jag kollar på Moderaterna och Alliansen när de styrde landet i 8 år. Ja, de sänkte skatterna, vilket är bra. Men resten var ju bara sociopolitik. Så det är ju rätt fascinerande. Man kallar det högern för att de är mindre vänster. Ja. Och, så, ja. Det definieras i relation, och när man inte har så mycket annat än olika sorters mellanmjölk i Sverige så blir det liksom en väldigt icke-variation där. Och svenskar förstår inte hur stagnerat det är. De har jag menar, herregud, Fox News i USA låter ju ofta som att Jimmy Åkesson skulle ha en egen talkshow i princip. Det är ju otänkbart i Sverige att något sånt skulle hända, att det skulle liksom representeras. Men där är det liksom normalt. Om man kan ha liksom den öppnare kultur, de har frihet i kulturen på ett annat sätt. Sverige har socialism i kulturen. Mm. Och då blir det liksom, då måste man utmana de här normerna på varje plan. Och det är liksom, det är det vardagliga och det är såväl i det politiska. Man måste liksom få människor att inse att det är de som kommer göra andra människor mer avslappnade genom att våga prata om de här sakerna öppet själva liksom, och förespråka för sunt förnuft på det sättet. Men du har som sagt många följare. Varför tror du det? Är det därför det du sa att du håller inte god ton? Är det därför du blir populär, tror du? Eller vad ligger det i? Eller är det att du har invandrarbakgrund? För ofta så kan det vara intressant för folk, och om det är en svensk som säger det är bara en jävla rasist. Men är det en invandrare, ja, det brukar ofta få större genomslag på något sätt. När man pratar om de här frågorna i alla fall. Jag skulle nog säga att det är en blandning av båda. Det är lockande. Jag trodde på något sätt att invandrarskapet skulle vara en slags sköld i början. Och det var det lite liksom. Men jag märkte efter ett tag att man blir kallad både rasist och husplatte. Så det finns liksom mer räddning i Sverige. Det är inte bättre att du är invandrare, och det är inte bättre att du är mörkhyad invandrare heller. Det blir snarare bara ännu mer besvikelse från vänsterherrarna där. Så att
Det är någonting man måste helt enkelt utmana totalt. Och folk gillar ärlighet. För ärlighet behandlar människor med respekt. När man försöker prata som en politiker, när man försöker förfina och dölja och liksom lova folk saker man inte tänkt hålla, den sortens, det visar på ett väldigt tydligt folkförakt. Jag har inte det folkföraktet. Jag pratar med människor helt ärligt, för jag förväntar mig att människor är smarta nog att kunna läsa mellan raderna och göra egna moraliska avvägningar. Det gör ju inte mainstream-media. De ville ju länge inte rapportera negativa saker om invandringspolitiken som förts, för att de trodde att det skulle göra svenskarna till rasister. Som att svenskarna är liksom tickande nazistbomber som kommer liksom bli jätteradikaliserade när som helst. Det tyder ju på att man har en fruktansvärd bild av sina medmänniskor. Jag tänker mig inte att någon ska gå och bli en idiot av att jag förmedlar fakta. Det brukar inte vara så det funkar riktigt. Så det är väldigt uppfräschande i ett mediaklimat där allting styrs av någon slags Stureplansnorm. Det är ju en överklasskultur journalisterliken håller på med här. Det är liksom fina ord, fina vinklar, fina idéer. Och allt annat så får den smutsiga pöbeln ägna sig åt. Men det jag har gått igenom om något annat visar ju liksom att om jag kan få så mycket skit och ifall jag kan liksom få min kanal avstängd, då kan ju vem som helst få det. Det är ju inte att jag är extrem eller extremare än någon annan. Det är ju oavsett vad du tycker, ifall det utmanar etablissemanget efter tillräckligt lång tid så kommer de försöka stänga ner dig. Och det visar liksom att Sverige har som Wilhelm Moberg sa ett demokratiproblem, inte ett demokratiproblem riktigt. Jag upplever inte att det här är en demokrati, för det finns liksom inte i levnadssättet på det här sättet. Svenskar är väldigt rädda av sig och väldigt extremt rädda. Inåt. Vågar inte ens säga hej till sina grannar och sådana saker. Och det får ju olika effekter. Dels förlamar det debattklimatet för att man vågar inte lita på sin medmänniska. Och dels gör det invandrare väldigt förvirrade. För många invandrare kommer det uppfattas som rasism. För att de förstår inte att svenskar är lika otrevliga mot varandra som vad de är mot invandrare. Liksom. Det är en rädsla. Och den rädslan kommer mycket från staten och media som liksom piskar folket där. Det här med demokrati, det är rätt, jag tjatar om det ibland, jag har tagit upp det innan i mina videos och sånt. Någonting som jag tycker är väldigt anmärkningsvärt, nu råkar jag vara inblandad i det, men det är väldigt anmärkningsvärt. För att de pratar ju om, du var inne på det också, valpåverkan, de pratar om att högersajterna är finansierade av Ryssland trots att de aldrig har några belägg för det, och det är inte sant. Vi är bara finansierade av våra läsare och ingenting annat. Men så visar det sig, vilket vi avslöjade på Samhällsnytt, att MSB bedriver mer eller mindre spioneri mot egna medborgare, jag bland annat. Och de använder utländska aktörer, i det här fallet folk i Storbritannien, för att spionera på mig. De pratar till dem om att ge sig ut i fältet för att undersöka mig då bland annat. Och det fanns även några andra namn där. Vi släppte det här, var ju några månader sedan vi släppte det här avslöjandet, och det är inte en enda rad i gamla media. Och sen så pratar de om valpåverkan och främmande makt som ger sig in. Det här är de värsta hycklarna, för det är de som står för det. Staten till och med. När regeringen hade möte med Google mars 2018, någon vecka senare så stängdes vår reklam av från Google. Jag menar, hur djup är den här inblandningen mellan stat och etablissemanget så att säga, som anklagar oss, kanske även dig, jag vet inte, för Rysslands påverkan, medan de är de riktiga valpåverkarna eller använder främmande makt för att påverka i det egna landet. Ja, precis. Det är liksom som att det värsta är att skattepengarna är ju det som används för att finansiera allt det. MSB var ju samma myndighet som skrev en rapport där jag nämndes i alla fall som ett hot då mot svensk demokrati. Och det är så här, jag märker också att de börjar köra mycket på konspirationsvinkeln. Liksom. De liksom argumenterar att konspirationsteorier är farliga, men den största konspirationsteorin hittills har ju varit att invandringspolitiken är bra för Sverige. Det har inte funnits några belägg. Det har gått emot all konsensus som man ska se till fakta. Men det har varit en psykos som har underhållits hur länge som helst. Och jag märker att det är många liksom rasistiska myter och rasistiska konspirationer som gått och blivit Expressen-rubriker. Och då fattar man ju liksom att det är bara ännu ett annat fulknep. Och det kommer tyvärr leda i den riktningen. Jag tror att de kommer liksom pusha det i den riktningen. Att det här är, låter lite rasistiskt då, men utländska hot då och rysk påverkan då.
som kommer liksom... De kör mycket på samhällsdestabilisering som tema och som attackpunkt. Och det är lustigt med tanke på att det är sossarna som raserat Sverige. Och med god hjälp av Reinfeldt och kompani såklart. Och svenska skattebetalare som inte riktigt vet vad deras pengar går till. För det är också en grej att alltså, högskattesystemet hänger ihop med åsiktskorridoren. Åsiktskorridoren hade inte varit lika stark om inte SVT fick sina många tusen miljoner som de får i budget varje år. Och alla kulturprojekt som går ut och all hjärntvättning i skolor och så vidare. Det hänger också ihop. Och det är också besvikande att höger inte vågar driva den frågan mer. Liksom. För att de är rädda för den dåliga publiciteten som kommer hända ifall vänsterjournalister får liksom höra om det. Du nämnde det här med skolor och sånt. Och du nämnde det här med skolor och indoktrinering. Och jag tänkte aldrig på det där när jag var yngre. Jag har alltid tyckt vad jag tyckt. Och du vet, obligatorisk skolplikt, det är ju bra. Man måste gå i skolan. Men jag måste säga att jag börjar tänka på den dagen jag får barn. Det är högst tveksamt om jag vill sätta dem i en svensk skola eller svensk förskola med all skit som pågår där. Jag menar, all indoktrinering som, alltså, i minsta detalj allting hela tiden. Att man då som förälder ska tvinga sätta sina barn i offentliga skolor som är godkända och som har sina genuslärare och allt vad det är. Det ser jag som en attack mot friheten. Jag skulle vara högst tveksam och det är ju en av anledningarna egentligen till varför jag överväger att flytta från landet den dag man får barn. För inte fan vill man att de ska gå och bli sossar liksom. Eller är värre. Det är en helt legitim oro som jag har fått mycket mer förståelse för med åren. Jag gjorde en video nyligen faktiskt om hur elever brukar skicka bilder till mig då på sina läxor och liksom så här föreläsningar de har i skolan. Ja. Det är konstant radikalfeministisk, kommunistisk identitetspolitik som faktiskt är osund, som försöker liksom göra eleverna bittra och rädda och missnöjda. Och särskilt då med genuspedagogik på förskolor är ju en hjärntvätt som är riktigt absurd. Och det är helt enkelt av självvalsdrift man inte skulle vilja det. Och nu tvingar de eleverna att gå i de här jävla klimatdemonstrationerna mot deras vilja liksom också. Helt galet. När du började de här YouTube-videorna, avslutningsvis, tänkte du att var din plan då att vara en del av alternativmedia och berätta sanningar så att säga, som vanliga media inte berättar? Eller var det bara men jag gör någonting och tänkte inte mer på det och sen så exploderade? Eller vad var planen och hur ser det ut nu? Har du något annat jobb i sidan? Gör du det här på heltid eller hur ser det ut? Det här har ju varit ett heltidsjobb från början kan man säga. För det kräver enormt mycket efterforskning och redigering. Och jag skådespelar väldigt mycket i mina videor. Det är ju liksom en form av satir och humor jag håller på med. Så att det har alltid varit... Hade jag haft ett vanligt jobb hade jag inte haft tid med det här riktigt. Jag vill ju fortsätta jobba med det här. Men jag vet inte om jag kommer få det. För jag vet inte om Big Mother State Sweden kommer tillåta det liksom. Men planen är ju att jag har väl alltid velat uttrycka mig helt enkelt. Jag tycker fler medborgare borde göra det. Och jag tror inte jag skulle funka i ett sånt medieformat eller ett medieföretag. Jag vill ju kunna skriva precis vad jag tycker så som jag tycker det. Och jag märker att någonting som en grej i många medieföretag, punkt är ju liksom, det är mycket finhetsnormer och det är mycket man måste tänka på inkomst och sånt. Jag vill inte riktigt behöva göra det. Jag vill såklart kunna överleva på det jag gör, men jag vill kunna göra det med integriteten i behåll. Och det är ändå tanken från början har ju liksom varit att krossa tabun och öppna upp samhällsdebatten, och det är det i viss mån fortfarande, men jag märker att tabun har ju gått och försvunnit och ändrats, och Sverige har inte riktigt tabun längre. Just nu har vi bara förvirring. Så just nu försöker vi bara fylla ut det som jag tycker att mainstream-media och alternativmedia ibland inte fyller ut. Liksom. Jag tycker att det är mitt sätt att dra mitt strå till stacken när det kommer till demokratin. Okej. Något mer vi borde ta upp? Någonting som jag har missat kanske? Som borde komma fram. En hemsida har jag. Jag har en hemsida som folk borde kolla in, angryforeigner.net, där det finns källor och saftig läsning och så. Jag jobbar fortfarande på den och den är ny och så, men när jag startade upp den när min kanal togs bort, för jag insåg att ingen av oss är nog säkert långvariga på de här plattformarna. Så att, där får folk gärna kolla in. Och sen min YouTube-kanal såklart. YouTube döljer mina uppladdningar för människor, har jag märkt. Så
titta gärna in dem manuellt. För ni kommer inte bli notifierade om någon ny uppladdning. En sista fråga då som jag kom på nu. Angry Foreign, jag kallar det också. Kör du mest på engelska eller på svenska? Eller gör du både och? Eller vad är... Ja, det är en blandning. Jag började med engelska 2015 då, tror jag det var. Och det är för att kunna nå ut till en internationell publik och upplysa dem om vad som pågår i Sverige. Och jag märker också att vissa teman har en lockelse internationellt. För vissa saker Sverige gör är riktigt absurda internationellt. Men det är också saker som händer i Sverige som bara kan förmedlas på svenska, känner jag. För att jag märkt att språket gör väldigt stor skillnad. Om det är på svenska, om det är på ditt eget språk, så har folk lättare att ta till sig av idéerna och tänkesättet liksom, och utveckla det på egen hand. Medan om det är på engelska så blir det krångligare för vissa. Och det är också en sak jag märkt med liksom, tv. Det är ganska sjukt att våra värsta år går på tv när Sverige är ett sånt feministland. Det har ju gjort det väldigt länge. Det hade inte liksom tillåtits ifall svenskar gjorde en motsvarighet idag. Men jag märker att svenskar tolererar sånt så länge det inte kommer från dem själva. Så länge det är någon så här konstig amerikansk grej, då får man ha lite så här frihet på tv. Det är också där mycket jag har funnit mina inspirationer. Liksom. Men så fort det görs på svenska, det är då de börjar stänga ner det. Ja, det kan nog stämma. Jag tror språket spelar stor roll där. Så jag försöker köra på båda för att få ut en maximeringspotential. Det är roligt att du är ute på nätet och rör om i grytan. Det behövs fler sådana. Detsamma. Vi kanske får anledning att snackas vid igen snart. Men det var jättetrevligt att du kunde vara med i alla fall. Det var jättetrevligt att prata med dig. Tack så mycket. Lycka till med allt, så hörs vi. Tack, detsamma. Hej.